Och vi går vidare med nionde platsen. Även där finsk. In ninth place from Finland, Torun Metsänkäviet. Kristaps Japstens, Vyslav Mykhodinov, Jussi Suna, Kalvis Mihailovs, Janis Krumins, Erik Thorsson, Manotka, Edgars Bertuks, Kimmo Pajula och Martin Sirmais. Priserna till Torun Metsänkäviet. Så, stor applåd till Torun Metsänkäviet alltså, som blir nia i 10 mila 2011. Thank you guys, in Torun Metsänkäviet.